Ankeborg, ja det är stan där det händer. Bovar och propellerplan, kroppen tänder. Livet kan skrämmas, historien ändras i Ankliv. Woo! Du som ber om spänning, se på Ankliv. Woo! Och en billig penning ger dig Ankliv. Farligt. Någon som jagar tar det farligt alla dagar, men du räddas alltid utav Ankliv. Woo! Du som ber om spänning, se på Ankliv. Och en billig penning ger dig Ankliv. Först och sist ingen trist i Ankliv. Vi hade inte tränat den sista raden. Nej, vi hade inte det.